Hallå gott folk, det är Anthony Wally och hjärtligt välkomna ska ni vara till min kanal. Idag är det lite Modern Warfare 2 jag bjuder på och det är en sexy liten tactical nuke här på Mana Favela. Det är faktiskt så att jag kommer till den här tillsammans med, det är så att Jakob och Frolle sitter faktiskt i mitt rum nu. De har kommit nu till Dreamhack, vi ska gå på Dreamhack nu torsdag till söndag, står ju via Gamemonten. Och den här videon kommer ut på torsdag då, fast jag gör den på onsdag kvällen. Men för er som ska till Dreamhack så ska ni definitivt hänga i via Gamemonten då. För att där kommer jag, Jakob och Frolle stå. Det kommer bli riktigt jävla hejdlöst av, som jag brukar säga. Men som sagt, det är ganska soft antar jag. Att Jakob och Frolle är här antar jag. Och ja, nej, men det är väl gött att de är här liksom. Att vi kommer ha några trevliga dagar tillsammans. Men idag en liten tack till Newcap på Favela. Och det som var lite roligt var att de hade liksom triple cap på oss. Och de hade en chopper gun ute. De fick in Harrier, de fick in Pavel tror jag till och med. Men ändå så faktiskt kan jag smyga mig upp till en Harrier, skicka in den och få en chopper gun och sen en nuke då. Och det är riktigt riktigt kul. Ni får jättegärna videon en like om ni vill se mer Modern Warfare 2. Det är riktigt riktigt roligt att köra Modern Warfare 2. Jag har faktiskt kört det väldigt mycket på sistone. Och det är faktiskt så att typ om jag kör så här Ghost till exempel, så kanske jag har så här 100 meddelanden på Xbox innan jag spelar. Och kanske typ 100 när jag slutar spela. Men faktiskt efter jag har kört MV2 så har jag kanske typ 140 meddelanden. Och det är ju faktiskt så att det är väldigt många av er som spelar MV2, vilket är väldigt roligt. Det är faktiskt så att jag tror faktiskt, alltså att ni tycker MV2 är det roligaste kodet. Jag vet inte, är det för att jag tycker det eller för att ni, ja, ni får jättegärna skriva om hur ni tycker om vilket som är liksom det roligaste kodet. Vill ni se mer Modern Warfare 2 så säger det helt enkelt. Men jag hade kört med intervention klass här i början, för jag körde lite quickscope i början av matchen. Men det har varit jag ställde in det helt enkelt, för sen plockade jag upp en plockade upp min tarklass, eller ja, jag bytte till min tarklass då. Så jag plockade upp en OCR lite på vägen. Jag vet inte riktigt vad jag kör mig på för att få den här nuke liksom. Men jag får en nuke i alla fall och det är riktigt riktigt nice. Det har varit väldigt många som har frågat efter, bara kan du inte skicka en tactical nuke liksom, skicka in en tactical nuke på en bana i en video typ. Nej men alltså såhär, ja ni fattar. Jag har faktiskt en sniper nuke också nu som kan upp om ni vill se det helt enkelt. Men guys, idag tog jag faktiskt körkort. Way! Nej men det var riktigt riktigt roligt. För er som följer mig på Instagram, Twitter och Facebook så vet ni det redan. Men det var faktiskt idag jag körde upp då, det man har varit så nervös för i princip de senaste månaderna. Det var riktigt riktigt skönt, jag blev godkänd även om jag körde för fort och backade upp på trottoarkanten. Men det var riktigt riktigt roligt. Men vi ska låta killen här snacka lite. Nu är vi lite tysta. Det var för att jag kollar på varenda jävla video du gör och allting, jag älskar dig. Ja, jag älskar dig med. Du ser, man måste vara snälla mot sina subs liksom. Nej men det är roligt när ni känner igen mig i lobbys liksom, det går inte att säga någonting om. I alla fall, ja, körkort riktigt riktigt gött, sjukt kul liksom. Det är många som har skrivit grattis till mig typ på Instagram och ja, jag var riktigt glad idag, en skön dag. Och så liksom Frolle och Jakob kom hit och nu är det Dreamhack, så ja, man mår riktigt gött i alla fall. Så i alla fall, jag ska till Dreamhack. Vi får se om det blir några mer vanliga COD-videos nu under den här helgen då. Jag tror faktiskt det kommer bli så att vi tillsammans med Splay kommer uppa en vlogg varje dag. Vi får se hur det blir helt enkelt. Både Splay-personal kommer ju ner från Stockholm då. Och sen även Incredible Orb kommer ju ner på lördagen där vi ska filma Resplay. Så ja, det var väl egentligen allt jag hade. Gameplay börjar närma sig mot sitt slut. Jag kommer få tactical nuken här och det känns ju skönt att få tactical nuken, visst gör det. Även om man fått det ett x antal gånger, men det känns alltid lika skönt varje gång. Men som sagt, Dreamhack, för er som ska dit, hänger via Gamemonten där ni kommer få träffa mig, Sverige T, Frolle, Jakob, Orb och en massa andra gamers antar jag. Så det kommer väl bli riktigt, riktigt jävla nice helt enkelt. Jag får se, jag kanske uppar en vlogg varje dag från Dreamhack, vi får se helt enkelt. Men guys, ni får ha det så himla bra. Ni får jättegärna, ja, prenumerera på den här kanalen, dela gärna videon och ja, ge ni gärna en like såklart. Sen får ni även följa mig på Twitter, Facebook och Instagram om ni vill se liksom lite vad som händer på Dreamhack och så vidare. Men ja, det var väl egentligen allt jag hade för er idag åt folk. Ni får ha det så jävla bra så syns vi i nästa video. Hej på er!